och vi är ju live. 2 sekunder kvar. Nu restartar vi NIPs första, vågar vi väl säga, övertid. Lemmer också gjort en otrolig match. Det är 15 lika och övertid. Ja, som sagt, förmodligen NIPs första övertid någonsin och verkar som att NIP har några problem här. Så ja, att de har inga pengar. Det är noll i start money. Jo, man kör då alltså, jag tror man kör 16 000 i start money på övertid. Eftersom man inte vill att det ska bli några ekorunder på övertiden, för det hade blivit alldeles för, ja, det för random. Är, ja, det är alldeles random. De förtjänar ju att ha pengar i övertiden. Ja, precis. Men, ja, 10 000 såg vi att det var. Här fan, här fan, nu kör vi. Och Lemon Dogs får ja. Börja som CT. Jag tror att det är halvan. Många förutom du, Björn, som danar sucken. Och jag har Delpan här. Vi ser, kommer att bli en ganska standardrunda här. Väljer dock att köra ut snabbt på Jarden här. Vi ser Max Sake som har spelat väldigt bra här på bombplatsen. Snygg frag där ute av Selos. Selos och Selos, han var ju... Sake, de vet att han är där på bombplatsen. Jag tror inte han kommer få med sig någon. Han lyckas med sig. Titta här, han sa ju en, men han dör ju direkt av Selos. Selos som spelar så otroligt, otroligt, otroligt fint. Och vi ser Fifflan redan kvar i ett 1-4 läge. Bör vara helt omöjligt för han att vinna. Han har inte bomben. Ja, kan han dör direkt mot Selos. Och Selos tar ju 3 frags på den här rundan. Jag tror han assisterar. Ja, han assisterar ju till en också. Ja, han har spelat helt otroligt den här matchen. Det är något makalöst. Och jag, hade det inte varit världens bästa lag de möter så hade jag väl kanske vågat säga att Selos kanske skulle steppa upp någonstans till något annat lag. Vem vet? Någon hade scoutat honom. Och, Selos sitter i hörnet. Det verkar som att spelet pausades. Och ja, precis som Max Akersson sitter i hörnet. Ska vi se vad han menar? Jag tror inte... Jag tror han menar att han laggade ut och vi har ju då 1-0 Lemon Dogs och 3 frags Selos, en assist. Mycket fint Lemon Dogs där. Ni pushade ut, mitt ut på Jarden. Och det verkar som att Elen har dött på scenen. Det är kanske någon... någon NIP-spelare som har trampat ur sladden. Nej, ja. Det tror jag inte. Men vi kanske kan se om... vi har något reklaminslag vi kan bryta till. Men nu är det live i alla fall. Närvar på serveradmins kanske. Ja, alla är nervösa här i den här otroligt spännande matchen. Måste du säga ännu en gång att det finns inte ett enda svenskt lag någonsin sen CSGO.com som har lyckats ta den här karta från NIP faktiskt. Mm. Så det har varit en otrolig skräll. Vi ser Fifflan här, pikar där i tåget. Oh, han pikar springan och kommer fot. Jo. Men han var lite seg i... De är ju med på den vinkeln, den är otroligt vanlig så att... Ja, det är den. Det är därför han kom skuttande så att det gick ut runt hörnan. Precis, det är ingen slump att de var precis runt hörnet. Utan det var, de vet att, att det är precis så här långt fram vi kan gå utan att vi syns i den vinkeln. Mm, mm. Delpan här, kommer han hinna lyckas sikta här? Precis få fram siktet där mot höga. Men vi ser Xista välja att backa undan. Har ju 2 spelare positionerade in på inre bombplatsen. Exist jobb är bara att hålla kvar Twist och Delpan här. Fifflan har ju en CT precis inom sig. Jag tyckte att han såg honom i mitten, men det gjorde han tydligen inte som att han sköt. Nej, jag tror inte man kan se genom den där mittenkanten här, men vi ser Selos. Han har ju 2 stycken precis runt hörnet där framme. NIP verkar vara lite nervösa, väl kör väldigt, väldigt långsamt. Och går runt hörnet precis när Selos väljer att kasta sin granat. Och oj, kommer Selos, jag tror han kommer lyckas ha första. Ja, men lyckas ha första. Spay genom smoken, Getra i 2 genom smoken. 4-4 läge just nu. Exist är nere på den inre bombplatsen. Ja, Super sitter jättefint i ryggen på dem. Och som du sa, Exist är där inne, men Super sitter jättefint. Vad förskjuter du? Han har ett guldläge. Fint där av Delpan. Exist är ju borta nu inne. Twist, han skuttar runt bakom dem. Fifflan och Forest med varsin frag. Twist har ju de här, de är ju helt uppradade. Wow, hey, vad gör du Twist? Forest har ju en frag, nu är det Delpan kvar med AVP'n. Ska du ha någon magi här nu? Hallå! Oj. Och så en tredje nu då, han väljer att byta vapen. Han borde byta vapen, ja. Det är smart. Men Fifflaren, ja, den här borde Fifflan ta, han har ju ett väldigt... Oj! Delpan tar 1-3 läge i övertiden mot NIP. Andra 1-3 läge som Lemon också lyckas vinna. Det är helt sjukt att Delpan lyckas ta det där. Hans första officiella match i CSGO. Och han lyckas ta ett 1-3 läge mot NIP i en övertid. Det, alltså, han har ju sån rutin. Ja, han har sån rutin i de lägena, ja. Men det är imponerande över hans... Hans AVP-fraggande, men å andra sidan, vad gjorde han? Är ärlig där, han ja. Hade inte lika bra ljud som vi hade kanske, men i alla fall 2-0 till Lemon Dogs på den övertiden och NIP känner sig nog väldigt besviken att de lyckades tappa den där rundan. Ja, och nu kommer en granat mitt på foten. Delpan, en enter-frag igen. Eller igen, han
En entry-frag i alla fall. Ja, en frag till åtminstone. Fint spel där av Delpan. Och det är väl första gången han möter sina forna lagkamrater. Ja, och sen han lämnade SK i mitten av 2012. Maxaki här borde lyckas ta Force. Force glider upp och ner för stegen. Vill bara locka det skottet från Maxaki för att ja, helt enkelt checka. Bara, okej, det är ända nere. Ja, fast det känns lite som att Force betar bort sig själv. Ja, det var lite konstigt. Förlorade 70 HP bara för att baita bort en position. Det är inte helt värt det, tycker jag. Nej, och sen gick han ju dessutom... Oj, fint om Maxaki finnar. Maxaki tar sin andra frag där och kommer han lyckas ha en tredje, lyckas skada. Nej, han lyckas inte riktigt skada om han. Väl att pusha upp här. Smart val där. Han vet att det bara är två spelare kvar. Ganska osannolikt att det är någon här uppe. Kommer lyckas sätta sig i en lurig position och sikta ner. Ja, Selos tar ju enkelt get right när smoken försvann. Och Maxaki tar sin tredje frag. Och det är ju Maxaki och Selos. 3-0 om de inte vill köra. Nej, det är inte MR5, det är MR3. 3-0 till Lemon Dogs. Första övertidssalvan. Och tre mapprunder till nu. Fast de är ju te på terrain. Och ja. Senast de var te på terrain. De senaste 9 rundorna de spelar som te lyckades de inte ta en enda. Nej, det är... Jag vet inte vad jag ska säga. Det är... Ja, det sammanfattar den här övertiden väldigt, väldigt bra. Och jajamän, vi ser om Lemon Dogs under den här strömavbrottspausen som vi fick lyckades skrapa upp någon bra taktik som de kan lyckas göra som T nu mot NIP. Jag tycker de borde försöka 3 snabba pushar ute. Det är random. De kanske förlorar 2, men det räcker att de vinner en av de 3. Kassa smokar överallt. Det låter bli lite random liksom. De har ändå 3 runder på sig nu. Ja, samtidigt nu har de så mycket självförtroende må hända att de vågar sig på och köra den här långsamma rundan. Nu gör de som du säger, nu smokar de överallt. Men Friba tar ju 2 snabba. Forrest tar ju den tredje och de dör ju som flugor. Lemon Dogs, de har ju inte fått ner någon. Snart har han väl fötterna där också, Exist. Visst gör han det. Enkelt frag från Exist. Delpan går ner och stackars Syppe är ensam kvar. Och ledsen Syppe, men du klarar inte det här. Nej, det gör han inte. Och där tar Exist ner honom. Men man hör ett jubel här över hela Västerås, vad heter det? Skrapan Västerås. Ja. Och jag gillar ändå beslutet där från Lemon Dogs. Som jag sa, det är väldigt mycket risker med pusha ut i yarden. För att om man väl förlorar de 2 första spelarna så förlorar man rundan sådär enkelt. Mm. Men får man första fragen, då vinner man rundan. Alltså då är det väldigt stor chans att man vinner rundan. Så att, får man första fragen och får ner sina smokes, vill jag även tillägga. Så då tycker jag man vinner rundan där ute i så fall. Ja, och vi ser vid många tillfällen åtminstone. Vi ser ju... Nu blir de rädda här igen. Ja, nu tar de här långsamt. Och känslan är ju att det ska bli 3-3 den här övertiden. Ja, jag tror också att det kommer bli det. Men jag vill ändå att något lag ska lyckas skrälla nu mot NIP som har varit så dominant i svenska scenen så pass länge. Och jag är lite ledsen att säga detta här också. Men det känns som att blir det 3-3 så kommer de tilta i andra halvan och inte ta 3-0 som CT. Nej, ja, tyvärr. Och jag tror de kommer börja T då också. För då switchar man ju halva. Ja, sant. Och Delpan här. Om det är någon som inte blir nervös så är det väl Delpan. Ja, det är väl han som kan plocka fram det nu. Oj, den flashen i ögat på honom. Ja, han blir bortsmokad där, men de har ändå 50 sekunder på sig så att den här smoken spelar inte så stor roll. De väljer att smoka ner låga där. Vi ser Twist här i Ali, kommer att pusha fram. Han har ju en spelare där och bomben är kvar i T-main här borta. Väldigt passivt spel. Ska späcka Selos här som väljer att kasta en bakåtvänd flash där och pusha ner det. Jag tror han kommer gå ner väldigt lätt. Ja, right. Han hade fint där. Friberg tar ju Twist under tiden. Lemon Dogs, ni måste våga pressa här nu. Och fint av Maxaki, det är exakt det här som behövs. Men nu roterar ju NIP snabbt och enkelt över. Fifflan med sin AVP. Ja, ja, det är inga konstigheter. Nej, den här runden kommer gå till... Om inte den... Om inte något riktigt sjukt händer på att hjälpa honom. Ta det. Ja, lyckas ha 2-2-2 läge. Kommer Delpan lyckas ha en till? Jajamän, Delpan lyckas ha en! Det är 1-on-1-läget. Vinner Delpan här så kommer Lemon Dogs att vinna den här rundan. 1-on-1. Fifflan mot Delpan. Ja, Delpan med 25, men han vet att Delpan är där uppe. Han vet att Delpan är där. Kommer granaten. Nu måste Delpan kliva fram. Ja, han kommer där. Nej, det gör han inte. Och, han får med granat. Ja, helt sjukt. Det som du ska göra i det läget, men det är ju svårt. Första tanken är, shit, jag måste backa. Men egentligen ska du springa mot granaten i det läget. Det är ena chansen. Han har 25 uppe. Han måste chansa. Jo, kommer granaten, alltså, kliv fram. Fast man ser man en granat där, då tror jag då reagerar man ju. Det är en flash. Jag måste backa. Det är ju så. Men sen samtidigt är det en flash. Kan du också gå på, på flashen för att kontra den. Nej, men det var ju ändå, nipsrundan. Ja, absolut. Det var ju Delpan som med sina 2 frags som gjorde det till en one-on-one-situation. Och vi ser en innerrush här som det kommer bli en väldigt snabb runda. Get right där.
Med få backup här från Fifflan genom länken och velat backa ner på bombplatsen. Första fraggen här rundan kommer bli otroligt viktigt. Twist lyckas att lägga Twist där inne. Ja, nu, han är inte för iväg flashen där utan Fifflan sätter honom av. Fifflan tar ytterligare en. Han missade skottet. 4-4 lägger bomben ner i Max Ockerten. 4-3 övertag nu för Lemon Dogs som kommer vinna mappen om de tar den här rundan. De väljer att pusha på. De måste våga vara aggressiva nu. De får inte bli för passiva. Max Hake är ensam aggressiv. Har inga armor. Lyckas han till frag. Det är 4-2 läge. Jag tror Lemon Dogs kommer lyckas stänga ner den här kartan. Ja, men de har ju Forest kvar. Nipp en viss Forest. Och Fifflan med sin AWP på höga. Men där går ju Forest ner. Fifflan ensam. Ja, titta. De vann första laget någonsin. Kolla som tar den, en mapp mot den svenska laget som tar en mapp mot Nipp. Och ja, Nipp ser helt förstörd ut. Det är en otrolig insats utav Lemon Dog som besegrar Nipp med, vad blir det totalt, 19-17 på första banan. Det är terrain och jag är helt förbluffad. Jag trodde aldrig de skulle kunna göra det, speciellt med tanke på att de har en ny lineup. Och, ja, matchen är ju inte över. Nej, det är verkligen inte, men första kartan är över.